Det ser ut som ett romantiserat riddarslott. En borg vid floden Ren. Men det är strax norr om Timrå man hittar Merlos slott. Det stod färdigt som sommarhus 1885 åt Sveriges då rikaste man, träpatronen Fredrik Bünzow. Detta imponerande bygge är ett stycke svensk industrihistoria som gått från sommarnöje, sedan disponentbostad, till massivt arkiv för SCA och som ska tömmas och säljas. Välkommen in i Villa Merlo. Här är det originalmålning. Det var två bröder Nilsson ifrån Stockholm som gjorde konstbemålningen i huset. Nere på varje takfält så finns en bevingad liten sak som räcker ut tungan åt den. Arkitekten var Isak Gustav Claesson, som sedan kom att bli en av Sveriges mest berömda arkitekter, som bland annat ritade Nordiska museet. Mycket inspiration hämtades från Toulouse i Frankrike. Fredrik Bünzow själv föddes 1824 i Kiel i Tyskland och flyttade som 20-åring till Stockholm där han blev bokbindarlärling på Bonniers. Mitten på 1800-talet var träpatronernas begynnande tid då träexporten nådde oanade höjder med hjälp av den nya ångmaskinen som gjorde att trävaror blev en industriell vara. Och Fredrik Bünzow kom att resa till Sundsvall. Hjärtat i den svenska träindustrin. Något som förändrade hans liv och fick honom att stanna. Från början så kom Fredrik Bünzow upp till Sundsvall för att hälsa på sin morbror. Det var eftersom han hade arbetat ett år hos Bonniers. Och hans morbror hade kommit hit tidigt på 1800-talet och skapat en trävaruverksamhet på det som idag kallas för Skönsmon, som då hette Mon. Om man tittar på den stora tavlan där borta, så kan man se längst till höger där det ryker, där ungefär där låg Mon. Den här tavlan är målad lite senare. Men där ser man Södra berget i bakgrunden och Skönsmos kyrka. Han hjälper morbror med en affärstvist i Nederländerna. Och då blir det beslutat att han ska stanna och arbeta hos honom. Inom bara ett år så dör morbror som heter Postel i efternamn. Och Fredrik tar över verksamheten helt enkelt. Bünzow tog också över en omlastningsplats för timmer och köpte Skönvik med lastplats till båtar samt det befintliga glasbruket och startade Skönviks ångsåg, Skönviks AB, som blev det största trävarubolaget i den största trävaruregionen Sundsvall. Och genom ytterligare sågförvärv blev Skönvik ett av de främsta trävarubolagen i Sverige. Början på 1870-talet då köper han in egendomen Merlo här. Förmodligen för att det gränsar till hans egen industrimark bara. Men sen så kommer nog kanske hans fru på en liten tripp hit ut och ser vad fint det är här. Och då beslutar de sig för att ha sommarnöje här. Ni kan se på den här bilden. Det här huset fanns redan här. Så att i det här vita trähuset, där har man sommarnöje fram då till 1880-talet när man beslutar sig för att ersätta trähuset med någonting lite mer ståndsmässigt. Villa Merlo heter det, kallades tidigt för Merlo slott av folk runt omkring här, så det namnet har liksom fäst sig för det ser ut som ett slott. Merlo slott stod färdigt 1885 efter 3 års byggnation. Teglet är specialimporterat från Flensburg och har en röd tegelmosaik. Det är utsökta trädetaljer och originalmålerier som försiktigt tagits fram igen under 1990-talet efter att huset använts som disponentbostad sedan början av 1900-talet. De satt också in i en av Sveriges första värmeanläggningar, så att elementen är från, vi tror, från 1902.
Husets olika salonger är idag inredda med möbler och föremål från olika herrgårdar med anknytning till trävaruverksamheten. Och det finns imponerande rum. Nu går vi in i det som på ritningarna kallas för antingen herrrum, biljard eller bibliotek. Men folk brukar kalla det för riddarsalen för att det ser ut som en sån. Namnet riddarsalen kommer av de olika landskapsvapen som sitter på sköldar utmed väggarna. Det är 7,5 meter i tak här inne. Och det finns en målning uppe på väggen som föreställer en god ande som delar ut gåvor till de sköna konsterna. Och en del saker som tillhört familjen finns ännu kvar, bland annat i blomsterrummet. Här nere finns det saker som har tillhört familjen, bland annat den här röda divanen som kallas vejös. Här finns också äkta kassakistor som fraktat kontanter från bank till bruk. Hustrun Alonas sykorg och systol och många andra minnesföremål. Här står lite saker som har tillhört familjen. Böcker, många på tyska. Fredrik pratade förutom tyska då, även franska, engelska och svenska. Och han ville ju att barnen skulle lära sig många språk, så Alma fick gå i skola i Paris. Och 1878 så köpte hon det här parfymschatullet. Och två trappor upp i tornrummet finns barnbarnens gamla undervisningslokal. Det här rummet användes som skolsal av Fredrik Bynsås barnbarn när de var här med sin guvernant. Det här kallades då för naturaliekammare, att man hade samlingar av torkade växter och olika mineraler och sådär, uppsoppade djur säkert. Idag inrett med föremål från kubiken Borgs herrgård. Fredrik Bynsås karriär gick både upp och ner, men mot slutet så gick det bara upp. Och när han dör här på Mälo i september 1897, då är han Sveriges rikaste man. I april året efter så dör hans fru Alona och sedan tar deras dotter Alma och hennes man Claes Nordström över det här huset och fortsätter att ha det som sommarhus fram till mitten på 1920-talet. Då säljs det till Skönviks aktiebolag och blir sedan disponentbostad på heltid, alltså året runt bostad för första gången. Svenska cellulosaaktiebolaget SCA grundades 1929 som holdingbolag för en sammanslagning av ett tiotal svenska skogsbolag. På 30-talet gick även Skönvik in under paraplyt. Och på 50-talet blev SCA koncernbolag och Merlo Slotts tid som året runt bostad var över. Sen stod huset tomt och visste inte vad de skulle göra med det. Och då beslöt man att göra det till arkiv eftersom SCA är bildat av så många bolag som i sin tur är bildat genom att uppköpa bolaget. Så fanns det otroligt mycket arkiv. Man hade varit duktig att spara det där. Så då förde man samman det här på Merlo. Anställde en arkivarie som förtecknade och gjorde i ordning. Och sen har det varit arkiv fram till idag. På övervåningarna finns ännu, när vi filmar, arkiven. En guldgruva för forskning om norrländsk industrihistoria. Mälo arkiv består ju av väldigt, väldigt många olika bolag. Man tänker ett 50-tal stora bolag och även en del personarkiv och lite handelsbodar och lite löst sådär. Men vi räknar med i runda slängar 6000 hyllmeter med material, inräknat ritningar och kartor. Första gången som jag kom till Mälo och fick en rundtur så tänkte jag att jag måste knyta ett garnnystan som jag kan nysta mig tillbaka. För att jag tyckte det var så otroligt
mycket prång och mycket och stort, men det visar sig, det är mycket små rum, men det är inte speciellt stort ändå, så att man lär ju sig så småningom att hitta i det. Det här var alltså Fredrik Bynsås sovrum. Och det här var Alonas sovrum, så hennes kakelugn. Och när vi gör den här filmen hösten 2022 flyttas hela arkivet över till Centrum för näringslivshistoria i Stockholm. Här håller de som bäst på att flytta ut materialet. Det är det första rummet som töms. Kartongerna märks med hyllnummer och ett löpnummer då, för att det ska bli lätt att plocka upp i Stockholm. Och medan arkiven nu finns redo för forskning hos Centrum för näringslivshistoria står Merlo slott stadigt mitt i sin engelska park. Och byggnaden går självt nya äventyr till mötes.